Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Löven då, de hade väldigt mycket öppna ytor i egen zon. Ja, vi hörde Alexander Johansson, inte alls nöjd med den insatsen. Det här blir farligt och det var! Björklöven tar ledning med 1-0 efter 3-21. Problem med målproduktionen. Så är det då Varg som lägger vägen. Sen får inte Törnberg riktigt träff på den, men han får i alla fall in den till det är väl jobba till sig den där, men ja, man håller kvar den. Bernwell, en styrning där, mål av Törnberg som gör 2-0. Ja, vilket kämpabyte av Törnberg där. Ja, men verkligen otroligt vaket av han är ändå med när backskottet kommer på en styrning. Ja, det är Mike Bernwell som dra iväg ett skott som är väl tänkt för styrning, troligtvis. Ja. 3-0, Lukas Sandström i nummer 1 underläge. Ja, väldigt vackert och kliniskt. Lider av dåligt självförtroende Björklöven just nu. Sätter den i en viss stolpen där. Borta stolpen, Backline som är överläge. Öhman, Sandström till Öhman. Trotter tillbaka till Öhman och mål! 4-0 till Björklöven efter 5-0-4 efter. Så är det, Björklöven har haft ett väldigt fint powerplay som har varit väldigt dåligt på slutet. De har ju sjunkit i statistiken där. Nu... Mattsson får varje på sig, håller undan och mål! Jätteskott av mål! Där, och vi har 4-1. Ja, det var riktigt kanon där av mitt mål. Ja, det var ett... Topucken står på högkant där, han får klippa till direkt och hittar ju verkligen mitt i kruset där. Ja, inte så lätt för Kevin Lindskog att göra något åt den från det, ja, där hållet. Ja, vi såg ju ett riktigt hårt skott i verkligen av Trotter in i anfallszonen. Trotter stannar till, hittar det här, Hartings mål! 5-1, Alex Hartings serveras av Brock Trotter. Ja, det är oerhört snyggt där. Serverar en backhandpassning och nyper till direkt rätt upp i krysset till Alex Hartings. Och Trotter visar ju direkt att... Får man friläge här i Oskarshamn, 10 sekunder kvar, och kommer 2 mot 0 egentligen, och gör mål. Och... Kevin Lindskog blir väldigt arg på Stefan. Väldigt arg själv. Det är inte ofta man ser han slänga slåklubban i målburen så där. Nej. Har man... Och Engström där väl som gjorde... Eller var det...